This is Raw, the foundation for all ambitious craftsmen. The range is great, but the quality demands are even greater. With climate-friendly alternatives for a better tomorrow, today, this is Raw. Okej, ska du köra introducera nästa? Jag kör. Okej, ja. Håkan, du har någonting som vi har valt att kalla inbjudan. Och det är ju väldigt öppet. Mm. Det är faktiskt en väldigt traumatisk händelse. Alltså vi gick i ett större bostadsområde och bytte fönster. Mm. Och så vi hade ju en del av min firma med, så det var lite yngre killar med. Så de gick lite för, så gjorde jag lite efterjusteringar. Så var det en äldre dam som tyckte det var väldigt roligt att vi kom. Hon tyckte det var, hon var väldigt, alltså, väldigt vänlig och trevlig när vi var där och bytte. Hon tyckte det var fantastiskt roligt. Så när vi var på byggarbetsplatsen, vi var på Ormark, sen rätt som det kom dem. Och så sa hon, jag har något fönster som behöver justeras. Kan du komma upp och titta på det? Ja, hon var ju liksom, vi var skoja med henne och lite så, men så sa hon, men kom upp efter frukost. Ja, ja, nej, men kom om en halvtimme då. Ja, nej, men då dyker jag upp så tittar jag på det. Och liksom, när jag kommer upp där så hör man bara inifrån, ja, dörren är öppen så det är bara att gå in. Ja, ja, så jag går ju in och då kommer hon ju typ springsprångande naken från duschen och börjar prata med mig precis som liksom, ja, det är det och det är fönstret. Oh. Så jag går ju bara och tänkte, jaha. Vad händer här liksom? Och, alltså du vet sådär, först börjar man liksom, okej, okay, ja, ja, så får man lite artigt sådär. Sen går man bort i fönstret och börjar liksom öppna det och hon är bara närmare och närmare och närmare och närmare. Alltså till sist så får jag säga, men alltså det här fönstret funkar. Alltså där är inget större. Men det i sovrummet, det är där ett. Alltså nej, jag tror de ringde här nu precis till mig och måste ner till killarna. Hur gammal var hon? Jag tänkte också fråga. Jag skulle sagt någonstans mellan 70 och 75. Och hur gammal var du? Ja, exakt. Nej, vad kan detta vara? 10 år sedan, så jag har väl varit 43, 44. Ja, 30. Alltså. Ja. Du var 30, säger vi. Herregud, okej. Okay, ja, det är ju lite obehagligt. Ja, alltså gulligt hon var ju, såklart. Ja, hon var ju inte... men det var inte... Ja. Där gick väl min gräns vad vi gjorde. Så ställde upp. Det ingick inte i fönsterbytet, ska jag säga. Nej, precis. Har du berättat det för din fru? Vi har skrattat åt dig och säga. Och hon tyckte hon för nu kommer hon kunna höra det om inte annat. Jag ser en röd tråd i dina berättelser här. Det ska bli intressant att höra nästa som du drar sen. Exakt. Vad fan ska det här sluta? Men jag undrar det som... alltså, det känns som att ändå borde vara, inte vanligt, men att det händer ibland att man får lite sådana där inviter. Nickar. Alltså jag brukar inte förstå när de börjar med sådana inviter. Jag fattar inte vad de menar. De ska vara helt nakna och komma ut ur duschen, då fattar du. Håkan, när jag var på Sankt Knutsväg, där är ju vida känt nere i Malmö. Nämner inga gatnamn. Men det är speciellt. Och då låg jag och skulle hjälpa till, för det läckte i en toastol. Och då låg jag ner så. Och då kommer hon ställande rätt över sin, ja, till morgonrock. Men nu är fan inga trosor på. Så står hon så att jag har en stuga i Lomma. Så. Och så tittar man. Nej, jag vill inte vara här. Du får fan inga trosor på. Men ställer man sig liksom nakenfis över någon som ligger vid toan, då är det en invit kan man säga. Speciellt om man lägger till repliken, jag har en stuga i Lomma.